två meter lång. Han har gjort 34 landskamper, men inte spelat så mycket, mest suttit på bänken. Nu får han alltså förtroendet att börja. Ungers boll till att börja med. Nio som tränger i de första poängen. David, Cornel David. 2-0 för Ungern. Mellström då till Mattias Ahlström som blir faulat av nummer 6, Sigler. Dennis Sigler som är hela 214 centimeter, alltså nummer 6 i det ungerska laget. Det blir någonting för Satum att bita i. Som då själv är 208 centimeter. Sahlström i guardposition, där ska han inte vara. Evers. Tjänar till 2-2. Evers som också gjorde en mycket bra match mot Grekland senare. Ja, han verkar ha ett oerhört självförtroende just nu. Hoppas det fortgår i den här matchen också. Nu har vi en kille som gärna vill göra saker, det ser man. Nummer 9, han har utmanat 2 gånger här nu. Snygg retur där. Mellström. Kärke. Baka till Mellström. Såja, in och går här. Ja, de har hört talas om Gerkes skytte. De ligger på honom hårt. Svensk boll ska det vara. Ja, ett ganska tätt mammanspel nu som Ungern bedriver här i sitt eget försvar. Mattias borde kunna gå mot den här killen Ziegler. Eftersom han är något längre och något långsammare förstås. Här kommer Mattias. Sänker 2 poäng, mycket snyggt. Mattias Dahlström som är ganska bra i sin skadade fot nu. I alla fall mycket bättre än han var mot Grekland. Så att han ska kunna göra en bättre insats idag ändå. Och då var han ju riktigt bra. Och här tar vi returen här, det är bra. Lyckats få försök av Rebbe som är Ungerns normalt sett bästa skytt. Nummer 10. Den som svenskarna mest får se upp med. Här kommer han. Rebbe. Och inte stopp där. Farkas helt misslyckat. Men Gerke tar det ut. Titta på Mattias där. Såja, bra. Titta på Mattias, han är så fri. Han gör det bra ända fram till korgen där till man. Men lite stressad i. Han upptäcker tyvärr inte att Mattias stod helt naken under korgen. 3 poäng istället. Skott av nummer 5, Benche. Så där ja, Mellström. Ja. Det såg ganska lustigt ut det där. Ja, han ville att Mellström skulle få foul där, den ungerske försvararen. Men domarna valde att fria, så kunde Mellström lägga i 2 poäng. 6-5 till Sverige. Banans kortaste mot banans längsta just nu var det dessutom. Ja, det har vi foul, en offensiv sådan på den ungerske spelaren nummer 9, David. Cornel David, en av de yngre i det ungerska laget. De har ju ett koppel unga duktiga spelare. Och ungersk basket är ju på väg tillbaka lite grann. En down på ut. Sahlström, 2 poäng. Ja, där får Mellström foul. Och eftersom det var en layup som det heter, han försökte lägga i bollen via plankan i korgen, så blir det straffkast. För nummer 5. Tamas Bence. Reducerar till 8-7. Sätter Mellström till Evers.
Salström. Gerke. Så ja. Här kommer Salström. Blockad kommer Salström. Blockad också. Bra försvar från ungers sida. Mm. Långa där inne. Ja, de hattar inte i några skott precis i ungen. De sätter upp sitt anfallsspel. Här har ni planets längsta spelare. Snyggt spelat. Migler 2-14 som enkelt lägger i 2 poäng. Det leder ungen då. 9-8. Spelat 4 minuter av den första halvleken. Så ja, bra Mattias. Åh, vad snyggt han gör det. Han sticker direkt när han får passningen och då är den försvarande killen Sigler långsam. Han är på väg ut och då tar han honom på första steget direkt och går förbi. Mycket snyggt. Ja, Salström ser pigg ut. Ja, här hittar domaren en foul som var lite märkligt dömd, men det är Tillman som får den i alla fall. Här ser vi Mattias, han har satt 3 av 4, har 5% på den, 6 poäng så långt. Det är poängsförsök. Tar Tillman retur. Det är mycket därför Tillman är med också nu i början här för att ta returer, för det är han väldigt duktig på. Mycket spänstig känns Tillman. Jag tycker Mälte ser pigg ut. Okej. Gerke en foul emot sig. Ja, de ligger på honom hårt. Ja, det gör de. Det är Zebe där, nummer 10, som har fått uppgiften. Eller han bytte till sig honom under det här anfallet. Ja, det var ju lite slarvigt. Alltså bakåt spel, slarvigt av svenskarna. Det är nummer 9, David, som har honom utsprungen här nu i försvar. Gerke. Han har gjort ett bra jobb på Gerke så här långt. Även bollen till Bense. Farkas. Till Zebe. Bra försvar. Jens. Det är bra försvar. Ja, jag tyckte han tog på bollen. Ja, det såg ut som det. Men tills var han på huvudet lite grann där, när Zebe gick förbi. Han är lurig där Zebe. Väldigt, tråcklar väldigt mycket. Och mycket huvudfinter och kroppsfinter innan han försöker lirka sig förbi försvaren. Det är alltså den spelare som brukar göra flest poäng i det ungerska laget. Ferenc Zebe. Som är en av de mest rutinerade också. 101 landskamper har han gjort hittills. 2 meter lång. Så är det Ungern. Som har en poängsledning 11-10. Aj, aj, aj. Hoppa inte upp i luften innan du har passning. Bra gjort av Evers. Rädda kvar den bollen. Oh ja, bra. Han gör många bra saker till man, men det vill inte. Han lyfter inte bollen tillräckligt högt där. Precis, han skulle lägga han i. Han är lite spänd, man tror, just i de där avslutande lägena. Bra, Mattias. Han jobbar bra på returen. Det ska väl ha högt boll. Ja, så ja, Evers. Fick du till man på kanten där? Så ja, mycket. Jag tyckte han såg lite långsam ut på kanten. Han fick det inte sist i alla fall. Ja, som gör som du säger. Ja, ibland i alla fall. Nej, han vågar inte ta skott där ute. Jag trodde han skulle göra till det. Zebe då. Ja, det är starkt. Bra gjort. Åh ja, bra Mattias. Spring ner snabbt i anfall så har du möjlighet att göra enkla poäng. Nu har visserligen ungrarna bytt ut sin långa Sigler och stockat in nummer 11 där istället. Knappt 14 minuter kvar av den första halvleken. Ledning för Ungern med 13-12. Och en ny hook. Ja, det hade nog gärna kunnat ha haft. Ja, han hänger kvar i luften lite grann där på sista steget. Det är ganska svårt skott det där. Han kommer in med fart från sidan. Och i luften glider han igenom 3-sekunders området. Och lyckas ändå med en mycket fin känsla få den bollen att stanna i korgen. Han ser pigg och spelsugen ut idag. Ja, det gör han. Och det gör Mellström också. Jag är positivt överraskad av honom så här långt. Eller så här ska han rättare sagt spela. Det är den riktiga Mellström. Bra.
slarvigt av ungarna. Ta en passning här. Jerke. Han tar den själv. Det ligger han själv. Nu gör han ju bra. Berg upp i trepoängsledning 16-13. Vänster. Det är snyggt, spela bakom ryggen. Ja. Till Moro. Lägger i 2 poäng. Så är bra, Peter. Bra, kan man utmana. Det är mycket bra. Okej. Bra jobbat av Talström under korgen och Moros tvingas faula mot Mellström där och svensk boll. Ja. Han var bra, Mellström. Han utmanar sin försvarare nu på ett helt annat sätt än vad vi såg i Greklandsmatchen. Det var han som låg bakom det här som ju brukar väl kunna bli poäng om han hade haft lite mer att bryta sitt skott. Ja, Välvan får en ny foul där. Horos. Han är för het på gröten. Där ute behöver han ju inte ligga på Talström, för där har han väl aldrig skjutit i senaste åren i alla fall. Nej, det var en slarvig foul av Horos. Peter Borg har kommit in. Bra mot Grekland, men börjar den där matchen med missa. Det måste vara segfel, ja, just det. Ja. Oh, ja. Han höll inne bollen lite för länge där, tycker jag. Han kunde ha gett upp den lite tidigare. För att bära med sig bollen ett steg. Det var svårt. Henrik Adelfors har kommit in i nummer 14. Som kom in i matchen istället för Per Timmer. Borg till Gaddefors just. Så Mellström. Nu fintar han en gång för mycket. Då blir det stegfel. Och ungersk boll. Han är lite ivrig där, så han släpper på den bakre foten som ju hela tiden måste vara i backen innan bollen sätts ner på golvet igen. Vi har två väldigt duktiga försvarare nu på banan. Henrik Gaddefors och Peter Borg. Peter Borg har ju då Ungerns, som på pappret i alla fall ska vara deras bästa spel nummer 10. Som han ska försöka hålla tyst nu tag. Det är poängs försök som sitter av Spencer. Ja, han har gjort 8 poäng så här långt. Vi får hålla ett litet extra öga på honom, pojkar, nu. Det är Ungern i ledningen med 2 poäng. 18-16. Mellström, bra fint. Det är faulad. Det är bra fint. Ja, det du säger, han utmanar. Ja, gå mot korgen, det är rätt. Visst. Foul på Tamas Bense. Hans första foul. Hoppas på en lika hög straffprocent som på den sista matchen mot Grekland, för där var det oerhört bra utdelning på straffen. Vilket det ska vara. Ja, på den här nivån ska man sätta de flesta straffen. Det gjorde svenskan mot Grekland och där har vi börjat bra. Och snabbt och snyggt spel av grekerna. Avslutning av nummer 9, David. Det är Jebel som ligger bakom det där också. Han är snabb i sin uppfattning. Kul kille att se. Två poängs ledning för Ungern 2018 när Gerke skjuter en ganska slarvig trea. Han har gått och väntat på ett skott nu länge, Gerke, så han ville hemskt gärna skjuta den där. Han bestämde sig nog betydligt tidigare än vad han egentligen borde. Titta! Ah, bra, Peter Borg! Vad snabb han är i händerna där. Ja, det är lustigt. Så fort Peter Borg kommer in på banan så händer det oftast någonting bra i försvar. Så där är han, Mellström! Ja, han spelar ju bra många klasser högre redan nu i matchen, tycker jag, än vad han gjorde mot Grekland. 20 lika. Schreber med bollen. Benson. Här ser vi Mellström. Snyggt, en studs och sen upp. 2 poäng. Håll på Henrik Adefors. Svenska försvaret, ungersk boll från sidan. Ja. 2 poäng av Jebe.
Han har gjort 6 poäng så här långt. Göteborg då till Gerke som gärna vill slänka. Här fick han tid på sig också. Gerke är vad man skulle kunna säga en spot-up shooter. Det innebär att man gärna vill ha lite tid på sig för att sikta in sig och gärna ha då lite hjälp av sina landsmän att spela fram en boll där man står helt fri. Att de alltså ska skrina bort den försvaren som håller Gerke. Och får han bara lite tid på sig så blir det i de flesta fall poäng. Och han såg till att Sverige nu är i en poängsledning 23-22. Ni såg också att det var en offensiv foul på nummer 7, Laszlo Farkas, i det ungerska laget. Snäll. Nu är Karlström och så Gerke. Ja, han krånglar i den. Ja. Och där ser det här nu kvar. Ja, han lirar fram snyggt igen där. Han ligger bakom de flesta utav Ungerns poäng. David har skjutit bra. Ja, det har gjort det i matchen. Också en av de yngre ungerska spelarna. Slarvig passning. Ja, samtidigt så tror jag att som Salten talar med domaren om här, att han blev fasthållen i det här ögonblicket. När han skulle gå och hämta bollen. Och Sverige har begärt time out. Anders. Membyt Mattias. Killar. Ja, vi har problem nu nere. De gör mål för lätt på oss hela tiden här, va? Därför att vi spelar för mycket i rygg på deras stora killar. Visa, kliv ut här. Kliv ut och sen tillbaka. Vi står hela tiden i rygg nu. Det gör att vi har ingen möjlighet att göra det svårt med passningarna. Vi ger dem möjlighet att gå backdoor och så vidare. Vi måste försvåra passningsvinklarna. Ge dem svårare passningsvinklar. Så upp runt nu och var lite rörliga där. Okej? Okay? Okay. Offensivt sätt. Lite statistik så här långt. Vi ser att det skiljer inte så mycket. Bättre skottprocent hos ungrarna. 64 mot 57. Wofflan efterlyste lite bättre försvar nu då. Och han ville att även de som håller dem lite längre spelarna i Ungern ska visa sig lite mer i passningsvinklarna, som han uttryckte det. Att göra det lite svårare helt enkelt för ungarna att nå fram i sina passningar. Nu har ju många av ungarnas poäng kommit efter lite snabbare uppspel och snygga frispelningar. Så att vi får se. Det är nu till exempel när de sätter upp sitt anfallsspel som svenskarna måste visa sig lite mer. Men ungarna gör poäng. Det var Robert Heinlach. Det poäng. Du har Mellström på. Marcus har kommit in istället för Salström. Titta, där är Peter Borg fram igen. Då går jag upp med bollen snabbt. Det är skottläge där tycker jag, Gaddefors. Det är bra, Mellström. Det ser ut. Han tar chansen varje gång nu, Mellström, och utmanar till försvar. Titta här. Ja. Ja, man kan tycka att Mellström springer in i honom, men ja, regeln säger att han måste stå helt stilla. Han ska vara där i position och stå stilla för att Mellström ska få den faulen. Han får liksom inte springa in i vägen. Nej, precis. Ventes andra faul. Det är lite grann basketen i sitt nötskal, att försvararen måste jobba med benen enormt mycket för att hinna i rätt position. Fötterna, fotarbetet. Det gäller väl andra sporter också. Alla sporter gör det nog. Det tar upp 9 poäng så långt. Han har chans på sin 10:e nu. Boxning framförallt. Ja, det här är viktigt med fotarbete. Bra Gerke. Klarar returen. Han kommer igen. Mellström utmanar igen. Han får... Nej, poängen räknas inte, säger domaren. Jag tänkte att han skulle få poängen där och bonuskast, men poängen räknas inte, men han belastar det ungerska laget med flera foul. Visst, de har redan kommit över gränsen, så nu är det straffkast för varje fortsatt ungersk foul i den här halvleken. 1+1. Det betyder att om Peter sätter det första straffkastet så får han skjuta ett till. Han tar det till ungerska själv. Åh, direkt spelat Nyborg.
som missar dock i bra läge. Kom igen nu, Borg. Bra kämpat. Ja. Mycket bra kämpat. Och så får Oros sin tredje fall. Titta här nu när han kämpar till den här bollen. Först går han upp och sen blir han bakan. Oros står över armarna på Peter Borg. Och det tror jag är Oros tredje fall. Om jag inte har räknat fel. Mycket riktigt. Bra det. Och då får han gå ut och sätta sig på bänken. Ja, nu fick Peter Mälsson ut och sätta sig och vila ett tag, och Olle Håkansson kommer in, och det är ingen lätt uppgift att komma in och ersätta Peter som han har spelat nu. Men det är intressant i alla fall, tycker jag, att se Olle på banan, för han är frisk fläkt både försvarsmässigt och anfallsmässigt. Det Borg sätter sitt första kast. Även det andra. Sverige leder med 4 poäng. Ja, det pressar lite också. Det blir lite press här. Åh, vad nära vi var att ta den. Det återstår drygt 8 minuter av den första halvleken. Åh, vad bra! Här är ledare med 30-26. På hela vägen, på hela vägen. Ah, vad snyggt! Underbart! 32-26. Tack så mycket av Henrik. 6 poängs ledning för Sverige. Bodrogi med bollen till Debe. Ja, han är lurad och mycket fina finter. Ja, det är det verkligen. David. Oh ja. Nu får de forcera ungarna när de skjuter. Det märks senast att Sverige har höjt intensiteten i försvar. Det var precis vad coachen Rolf Nilsson uppmanade dem till i timeouten nyss. Olle Håkansson, Peter Borg, Gaddefors. Oh, bra Anders. På Anders Marcus. Mycket bra. Ser man, då blir det ungarna som får ta en timeout. Och det är väl på tiden, får man säga, efter den här mycket intensiva perioden från de svenska lagets sida. Ja, Sverige leder alltså med 8 poäng. Titta på returen här nu när Gaddefors skjuter. Och upp går Marcus, Anders. Det är precis det här vi måste göra. Nu bestämmer vi rytmen i spelet. Så fortsätt att vara aggressiva. Det är precis det här det handlar om. Här nere är inga problem. Allt kommer komma. Fortsätt att jobba bara. Efter mål sen nästa gång vi har straffkast. Ja, det är mål här nu. Sätt upp pressen igen. 22 till gubbe. Nej, inte efter, utan bara nu när det är mål. Upp med 22, tillbaka till gubbe. Kan vi ringa med dig igår så som är framme? Ja, kom igen nu. Upp med 22, tillbaka till gubbe. Kan du översätta det? Ja, de börjar alltså med en helplanspress. Och det är där de har vissa positioner. De pressar alltså inte man-man hela banan, utan de har vissa positioner i sin helplanspress. Men sen, när de går tillbaka, så går de tillbaka till gubbe, som det heter, och då tar man man-man. Så att de har sina gubbar respektive svensk spelare. Så att de springer tillbaka så snabbt som möjligt. Efter det att ungarna har kommit över halva banan, så tar de varsin gubbe sen i försvar. Nu ser vi här. 2 gubbar fram, 2 gubbar i mitten och en gubbe längst bak. Och så springer de och jagar bollen lite grann. Har vissa positioner i mittbanan. Och sen tillbaka så tar de varsin man. Kom igen nu. Bra Peter. Oh ja, det är en retur igen. Vi tror på statistiken nu så att svenskarna har tagit fler returer, och det är oerhört viktigt. Titta där på Gerke. Det är lång tre. Ja, försöker han sig på. Han ska ju veta till en bej i meningen, och då har vi med trepoängslinjen ungefär en meter längre. Träna kanske på det. Ja. Det är Gerke som har fått en foul. Och han går ut och vilar sin stund. Torbjörn Gerke som har gjort 7 poäng hittills i matchen. Nummer 12, Roland Haag, inne för ungen. Nummer 15 tar skott, men Sverige tar retur. Nummer 15 är Heinrich i det ungerska laget. Olle Håkansson för Sverige. Leder med 8 poäng, 34-26.
Där försvarade de bra mot Dahlström. Ja, det är svårt när han får bollen och ska göra någonting på en gång då i flykten så att säga mot den här långa Sigler, 214 cm. Ja, där spelar det igen. De är lite krångliga tycker jag ungrarna när de ska fram i sitt anfallsspel. Se här, om det är en steg. Oh, visst det. Oh, ja, visst det är steg. Ja, det är steg. Han protesterade nummer 12, Roland Hahn. Men det var ett steg fel. Ja, visst. Mattias. Oh, ja, bra pass. Oh, ja. Finns att titta på korgen? Nej. Lockat. Göteborg tar det till. Eller Åkansson. Skadefors. Försöker tränga ut till Marcus. Aj, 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 aj. Ja, den där. Det var nog de flesta överens om här i den här hallen att det där kan inte vara någon offensiv foul. Nej. Olle fick den. Det var ett tveksamt. Ja, det var tveksamt. Men foul alltså på Olle Håkansson. Offensiv foul. Ja, sen har man blåst ett tvekel till för någon ska spela. Han. Lyckas få i den där. Och då är Sveriges ledning nere i 6 poäng. 34-28. Mikkevers. Göteborg. Marcus. Åja. Och Mattias Sahlström. Knappt 5 minuter kvar av den första halvleken. Sverige leder över Ungern med 36-28. Där Ungern i anfall genom Bodrogi till A. Bodrogi igen. Ta sig in där i högen. Väldigt omständigt spel nu från Ungern. Snabbt. Bra försvar. Spel igen av Peter Borg. Vad snyggt. Ah! Vad snyggt. Han chansade där den ungerska försvaren och lyckades. Med ryggen mot bollen först och så vände han sig bara om och där var ju helt plötsligt Evers. Ja, det var inte mycket till foul, han får en foul emot sig. Här ser vi ja. Ja, han chansade där. Ja, han chansade igen. Men ja, han var med också. Han var faktiskt slår väl Evers lite grann över armarna där. Då får Evers straffkast. Efter denna timeout. Antingen har vi och attackerar vi precis som nu, det ska vi alltid göra. Men om vi inte har det, då får jag spela halvdomsspelen. Ta bättre tid på er, framförallt inside. Du får bara vända upp skottfint Mattias och hoppar han, sen är det bara ta den till korgen. Ta tid på er. Nu går vi på med en man-man-press här. Vi spelar över. Sätter vi kasten, sista kasten. Då går vi upp med en man-press. Spelar över passningen här nere. Men på bakplan så spelar vi bakom, lite framför, men låt dem inte alltså straffa er med lång boll, okej? Okay? Inga dubblingar, och sen tillbaka till dubbling. Kom igen nu! Ja, han säger en bra grej där tycker jag, coach Nilsson. Många bra saker säger han i och för sig, men just den här saken som han sa nu är extra bra. Det här med att Sverige ramlar in lite grann i Ungerns tempo i anfall, om vi nu kan säga. Så Ungern har lite tråkigt och har ganska högt tempo i sitt anfallsspel, och det har också svenskarna haft nu. På det viset förhastar sig lite grann med lite väl snabba passningar. Om de väntar ut istället, kanske till och med försöker utnyttja Mattias lite mer så att han kan gå mot sin gubbe. Istället så trycker de ihop spelet och försöker få fram ett avslut väldigt snabbt. Va? Det här är alltså när de har försökt göra ett snabbt uppspel och inte klarar det utan sätter upp spelet igen. Det är det vi talar om. Försöka ta lite lugna, spela runt på när lägena finns där. De kommer där. Ja, vi får se om svenskarna lyckas med det. Vi ska se om Evers lyckas sätta sina straffkast först. Ja, oj, han är härlig. Ja, Göteborg. Peter Borg har gjort ett jättejobb försvarsmässigt. Där var han igen. Men lyckades inte rädda bollen till någon svensk. Så bra, han är där igen Borg. Det var Borg som var där. Och störde skytten. Det blir svensk Borg. Ja, jag har tagit upp det nu. Ta lite lugnt. Håkansson. Mattias Ahlström. Ja visst, det är det Ola. Från Siglers sida. Knuffar lite på Falström när han ska ta sig fram där till det här. Ja, det är just det, precis.
Jerker är lite irriterad nu, för han har en väldigt, väldigt tät uppvaktning av nummer 13 som jagar honom. Karagic som jagar honom stenhårt här i anfall när det säger bollen. Han får muttra lite till domaren där förut. Salström har gjort 11 poäng så här långt. 12. Och Sverige leder med 10 poäng. 38-28. Salström har gjort mest poäng i matchen så här långt. Nu har vi alltså spelat vid en man-man-press efter en satt straff. Här har vi perfekt position genom Torbjörn Gerke och Mattias Salström. De bildar kan man säga en L där den ungerske spelaren inte vet vad han ska ta vägen. Här ser vi. Och så vänder han sig om och går in och försöker tränga sig ut ifrån det där. Och då får han givetvis foul. Anfallsfoul. Perfekt positionsspel utav det svenska försvaret. Göteborg. Jens Salström. Ja, det är knepigt att ta sig förbi där tiden. Han är bra och lång där inne. Ja, Mattias fiskar väl foul där också. Försöker få planens längsta spelare utfoulad. Då är det uttagning av svenskarna så här långt i matchen. Nu vill han skjuta förstås, Gerke. Ja, det där ska jag fråga om efter matchen. Var det meningen att flanka i? Eller skulle den gå i direkt? Det spelar ingen roll. 2 poäng. Ja. Där har vi ditt skott. Flanka i. Ja, och lika bra med flanka som utan. Men man brukar skjuta direkt i korg från det där, den här positionen. Jag tror att han har fått lära sig en gång tidigare. Sen kan man skoja lite på träningen. Men... ja, det, är väl, det kan ju bli så ibland att man är lite välhet och går upp och skjuter. Och sen så det var ju inte hans kanske rätta avstånd när vi ska skoja lite. Han brukar skjuta utanför trepoängslinjen annars. En poäng blev det och Sverige leder med 40-28. Det måste vara Stegkjell. Stegkjell på Jebbe. Då får Sverige chans att öka på. Poäng för språng. Gevers. Varför han fick då Salström? Ja. Ja, det var en kombination där i svenska anfallsspelet som gjorde att Mattias blev öppen. Mattias ser ut som vanligt nu tycker jag. Med tanke på hans skogsskada. Hemmas inte längre av skogsskada, nej. Ja, de håller på och trocklar och fintar och grejer. Och det blir liksom inte mycket av det ungerska spelet. Snygg pass. Ja, just det. Så jävla snyggt. Oj! Mycket snyggt svenskt anfallsspel. Henrik Evers avslutar. 44-28. Det är mer kvällens bästa plåt här. Det är ett väldigt dribblande i det ungerska laget när de kommer upp i anfall, måste jag säga. Och en ungersk spelare får också en offensiv. Ja, det är Stavis. Jag uppfattar att det var nummer 10 som fick faulen, Rebe. Ja, jag tror att det var David som fick den, nummer 9 faktiskt. Ja. Frågan är om det stämmer det där. Jag tror att det var nummer 9 som fick den. Mellström. Gerke. Bra, då är det en bra returtagning. Svenskan har dominerat returtagningen. Både... Såja, Peter, mycket bra. Vad fint han finns. Det var poäng. Det var poäng av Peter, men vad fint han upptäckte den där luckan. En snygg kroppsfint och sen var han helt plötsligt helt fri mot korgen. Han blev nog så förvånad själv och det han missade. Ja, han det var en passning för Salten. Vi får väl fråga efteråt. Ja, mycket frågor efteråt. Det är bra, Torbjörn. Mycket bra försvar där. Nu spelar Sverige väldigt bra. Ungern kommer ingen vart. Ja, då har vi en foul. Det är Jebe den här gången i alla fall. Foul mot Mattias. Nu är ungarna lite irriterade. Här kommer Gerke. Passar till Salström. Salström. Och så blir det foul. Det måste vara Oros fjärde. Var det nummer 11 Oros som fick den? Jag tror att Jebe fick den faktiskt. Så det är hans tredje. Det har du alldeles rätt i. Det var Jebe som fick foulen.
Ja, han har tre står, han står nu på tre och det är väl Ungerns viktigaste spelare det. Ja. Men Sverige har ju tagit över den här matchen nu, eller den här halvleken i alla fall, är från och med 10-11 minuter i mitten utav den. Ungern får ut väldigt lite av sitt anfallsspel, har ju hittills bara 8,28 poäng. Mattias Karlström fortsätter att sätta sina straffkast. Sverige leder med 20 poäng. 48-28, tänka sig. Bentze till Schäbe. De trocklar och försöker, men de kommer ingen vart. Du har rätt. Sverige spelar ett mycket bra försvarsspel. Ja, det gör de. Mycket bra försvarsspel, det måste jag säga. Men vad jag saknar, skulle jag vara coach i det ungerska laget så skulle jag ju be att de spelade runt bollen lite mer och försökte dra ut de svenska spelarna. Och därigenom sen försöka kanske gå förbi dem. Men de utmanar väldigt tidigt i anfallet. Och trocklar och fintar och donar och grejer. Men det kommer liksom ingenting mer. Och dribblar. Ja, det var snyggt. Men det var också tidigt avslut. Det var länge sedan Ungern gjorde poäng, men... Laszlo Farkas sätter två och då är ställningen 48-30 när det bara återstår sekunder av den första halvleken. Gerke och Gadefors. Svensk boll från sidan. 5,1 sekunder kvar här nu. Ska vi i alla fall hinna med ett skott till. Vi hör vilket system svenskarna ska använda sig av, hur de ska sätta upp för det här sista skottförsöket. Mattias, starta från bollen. Här har vi en. Peter, du tar inkastet. Gadden, du tar spelbredd här ute. Vad sa du? Du är här. Gerke, du är här. Det du gör. Finta ner, kliv ut bara, Tobbe. Så. Henka går över skrinan, leta efter Mattias. Antingen boll därifrån in eller direkt in. Det är klart. Efter du har skrinat där. Ja. Pinna upp och mäta upp. Finta ner, Tobbe kommer att titta in. Bollen ska in till Mattias. Ja, spelet skulle gå ut på att få bollen in till Mattias helt enkelt. Via, antingen direkt via inkastaren eller också via killen som spelar längst bak. Det finns gott om tid, 5 sekunder hinner man göra mycket på. Sen blir det foul eller poäng. Så se om du lyckas. Ja, blir det till Evers istället. Ja, det hann hända en del på den där 5-sekunders perioden. Det är mycket på 5 sekunder, ja. Den första halvleken är slut. Sverige har tagit ett vassant grepp om den här matchen. Leder med 48-30. Och vad säger du om den här statistiken? Ja, det är ju returtagning speciellt som intresserar mig. Jag måste säga att det är härligt att se att svenska laget...
Trevligt. Man kan ju åtminstone ta det svenska rycket om inte annat. Ja. Ja. Dags då för den andra halvleken av EM-kvalmatchen, den avslutande mellan Sverige och Ungern, och svensk ledning med 18 poäng, 48 mot 30. Ja, Jerke, han försöker på nytt att skjuta, men hinner på det skottet, men det faller efteråt. Just om faulen kommer efter skottförsöket så får man inga straffkast. Faulen kommer före. Hade Gerke fått tre straffkast från Diago. Precis. Ja, nu får vi hoppas att svenskarna fortsätter i samma stil som de avslutade den första halvleken. De inte slappnar av på något sätt. Jag tycker att ledningen är betryggande. Nej, det tror jag inte. Jag tror att de kommer spela ut. Men sen beror det ju på ifall ungarna vill försöka titta på Borg. Stark han. Åh, vilken block. Ska vi se vem det var som fick faulen. Ja, han fick faulen för en knuff i ryggen där, nummer 15. Här ser vi. En fin block där från sidan, men det var inte han som faulade, utan det var nummer 15 som faulade Mattias. Robert Heinrichs, nummer 15. Sin första faul, ni ser. Och då får Mattias försöka öka på den svenska ledningen. Ett försök till.
säga. 49-30. Svenskarna fortsätter med sin att attackera ungrarna högt upp. Ja, bra utblockering igen utav de svenska spelarna, speciellt Jerker där som kommer ta hand om returen. Bra pass. Åh, vad snyggt. Imen nu då. Han hade lite. Åh, Mattias. Åh, det är bra Mattias. Alltså, han jobbar hårt där under korgen. Ja, om man har en kille, som i det här fallet Mattias, som går in och kämpar till sig returen och får ta på bollen i anfall, så har han ju också en 2-3 gubbar på sig när han går upp igen. Och det är tveklöst en foul alltså i de flesta fall. Och han är så stark där Mattias och kämpar till sig den här bollen, för han är sugen på att göra poäng nu nämligen, för han har gjort 19 så här långt. Han vill ju gärna göra några till. Och då är det så lätt, för då går man in på de där returerna och försöker snå åt sig bollen. Det är enklast att göra poäng ju närmare man kommer på den, det förstår vi alla. Jag ser att han har bara missat ett straffkast hittills. Här sätter han båda. Då leder Sverige med 21 poäng, 51 mot 30. Stick inte Mattias. Bra svensk boll. Ja. Peter Mellström. Evers. Henrik Adefors. Nej, förlåt, Peter Borg. Ja, Evers. Jag tar Evers i den. Bra bollen nu! Bra igen! Bra igen! Bra försvar av Evers där. Han kommer inte åt att skjuta. Nu ska vi se henne. Titta vad fint Peter Borg går mot korgen, utmanar sin försvarare, men har lite problem i och så Evers där. Ja, visst, Evers är där, ja. Han blir lite trängd där på när han ska lägga upp den, så att han får den lite för hårt på plankan, men Evers är mycket snyggt framme med handen. Ja. Jebe reducerar till 53-32. Så, oh, bra spelat av Mellström. Mellström går in och drar på sig Salströms försvarare. En enkel studspass och så har vi två nya enkla poäng för Salström. Det är poängsförsök. Sitter mycket snyggt. Bense. Han har gjort 11 så här långt och har satt faktiskt 3-3 i år. Han började matchen väldigt bra, sen var han tyst i ungefär 14 minuter, men nu satt han en igen. Där får han en foul. Bense. Det är Mellström som utmanar honom igen. Det här. Visst ska han ha foul för det. Det är rätt trångt där. Men Mellström gled igenom. Ja. Bense får sig en liten smäll. Det var inte så farligt. Peter Borg till Mellström. Evers. Salström. Ja, nu hörde spiken. 25 poäng har han gjort. Mattias Salström, bästa poängplockare på banan så här långt. David. Jebe. Ja, det är han snyggt. Ja, han har vissa kvaliteter den där killen, det går inte att komma ifrån. Svenskarna upp anfallsspelet igen då. Mellström till Mattias Salström, Peter Borg. Evers hintar bort sin motståndare. Ja, vi hade två svenskar inne på anfallsreturen där, Gerke och Salström. Tyvärr fick de inte tag på bollen någon av dem. Men de finns där och det är ändå som räknas. Så det ger resultat i längden. 16 och en halv minut kvar av matchen. Sverige leder med 20 poäng. 57-37. Mattias Salström, banans bästa spelare. Ny trea från Bense. Så ordnar
Mellström ännu en foul på den eventen. Har han nu, han måste ha fyra va? Ja, fyra. Oh, det är långt utan skjuter sin trepoängare. Ja. Fyra foul har han. Och Henrik Evers. Ja, det är domarna. Det är Evers andra foul. Så ja, lång retur, snabbt uppspel. Var ju med. Ja, bollen också. Nej, där ska han lägga i den. Du kan få en foul istället på den. Han ställer skyldig till en foul, ja. Han var i besvikelsen över att han missade. Ja, precis. Sveriges ledning 17 poäng, 57-40. Med drygt 15 minuter kvar av matchen. Chebe, David. Poäng också. Han får poäng och så får han väl ett bonuskast för han blev faulad före sin skottförsök. Det var Mattias Sahlström som fick den faulen. Nu tar svenskarna timeout. Det är att vi attackerar i helt fel lägen. Vi attackerar utan tålamod. Och då blir det här jävla skiten där nere. Vi kommer fel. Vi måste välja lägena. Ni får inte sluta. Och då tappar vi defense här också. Släpper till. Det är 10-0 nu. Det är här nere vi vinner. Kom igen nu, gubbar. Enka, enka. Okej, kom igen nu. Väl nu! Ja, det är förståeligt att Rolf Nilsson vill ha lite skärpning. Ja, de... Det är först och främst försvaret då som ska generera ett gott anfallsspel. Och det har väl varit lite si och så nu med både det ena och det andra kan man säga på slutampen här. Och det är väl det som Mårtland efterlyser nu lite grann. Att spela runt bollen lite mer i anfall och invänta lägena och inte ha så bråttom. Svensk inte för tidigt i 3-sekundersområdet. Då får han skjuta en gång till, David. På ett nytt försök sätta sitt bonuskast. Nej, missade det också. Ungrarna behåller bollen. Jebe. Reducerar ytterligare. Nu börjar den där ledningen krympa oroväckande tycker jag. Den är nere i 13 poäng. Den var 21 poäng ett tag. 57-44. Torbjörn Gerke vid bollen. Göteborg, Mellström. Lite skillnad nu faktiskt här. Ungrarna har fått lite blodad tand trots att de svenska spelarna inte har samma flytt och vi har heller inte samma möjlighet att gå in på returerna då när vi inte skjuter i rätta lägena. Och ungrarna har fått lite flytt. Och David har lite tur där när han får i den två poängaren. Och då står det 57-46. 11 poängs ledning för Sverige. Gerke. 2 poäng. 59-46. Det var ju rättan tid. Ja, det satt skönt faktiskt. Vi behövde poäng där. Boros. Det ränger sig igenom och lägger i 2 poäng. 59-48. Mellström. Mattias Sahlström. Svenskarna lugnar ner sig lite. Gerke. Gaddefors. Och så foul på nummer 9, Cornell David. Ja, jag efterlyser lite mer spel på Mattias här nu i mitten för att få några enkla poäng. Göteborg.
Gerke satsar på tre poäng. Skott blir väl faulad där. Ja, där åker han på sin femte nu, nummer 9. David. Här ser vi igen hur han kastar sig mot Torbjörn och utan tvekan. Ja, visst. Gör han det. Ja, de är ganska lätta att fiska foul mot de här ungerska spelarna. Så att med lite mer tålamod och eventuellt också att man kanske kan tänka sig att de spelar lite mer på Mattias. Så kan vi få några gubbar kanske till utfoulade i det ungerska laget. Ska Torbjörn Geike skjuta straff för första gången i matchen? Ja, det blir boll från sidan då. Ja, det blir boll från sidan, de ändrar sig. Ja, det var väl att faulen kom efter skottet, tycker de. Kommer Gerke runt här, ja. Får jag. Mellström. Ja, de rör sig bra nu, svenska spelarna. Snyggt, Mattias. Såja, bra Peter. Bra boll. Bra försvar. Såja, vi sätter upp ett lugnt anfall igen. 61-48. 13 poängs ledning. I Sverige med 13 minuter kvar av matchen. Missförstånd mellan Sahlström och Mellström. Jag tycker Sahlström ska inte titta så mycket på passa. Han ska titta mer på skjuta. Gå på korgen. Han har inte varit riktigt lika bra i början av den andra halvleken som han var hela den första. Nej, det är väl det att han inte har fått så mycket bollar faktiskt. Det tycker jag är det stora, stora felet. Där tar han returen mycket bra. Mellström då. Oh ja. Nu då, Gerke, fick du mycket tid på dig. Det är så underbart att se när den där skotten går i. Ja, får han tid på så lätta, då är de oftast här. Ja. Det är lösande på något sätt när det har gått lite trögt de sista minuterna. 64-48 då. Nu ska vi se här. Här går bollen ut till Gerke. Mycket snygg passning från Mellström. God tid på sig och sikta in sig. Visst. Sitter den nu säkert som helst. Kul vinkel där. 64-48. 12 minuter kvar av matchen. Titta där då. Oh, han sänker en trea igen. 53an. Ja. 17 poäng har han gjort totalt. Tamás Bence, nummer 5 i det ungerska laget. Ja, nu ska vi se. Nu är Mattias ute och vilar sig på bänken här. Nu ska vi se hur det går för de svenska spelarna. Om ungrarna kanske till och med kan komma lite närmare än 13 som det just nu är. Gaddefors kommer inte fram. Där försöker gå runt sin spelare. Mellström. Risken är att det kryper ner under 10 här nu. Tre poängsförsök som sitter av nummer 12, Roland Holm. Ja, de spelar ju helt annorlunda. Ja, de spelar helt annorlunda nu. 54. Ungrarna med ett helt annat självförtroende. Svenskarna har väl hjälpt till med att släppa tillbaka dem i matchen lite grann. Än så länge är det ju trots allt 10 poäng. Men... ja, det återstår nära 11 minuter av matchen. 10 poängsledning är ingalunda säker. Mellström satsar på en trea. Ja! Härligt. Oj, det hade varit dumt annars där på den här sigler. Ja, ja. Här ser på Mellströms förlösande trepoängare. Gav 67-54 och så får Sverige bollen. Efter slarvigt ungt anfallsspel. Försök, möjlighet att öka på ledningen. Oh, backdoor! Ja, han kunde ha hittat faktiskt Gaddefors mitt på korgen mycket snyggt. Mellström. Ja. Peter Borg. Jag tycker att ungrarna tar mer returer. Ja, det gör de. Nu är inte Mattias inne heller. Paul på Peter Mellström.
Evel Mellströms tredje, ja. Mellström som ju verkligen har varit en injektion i dagens och kvällens match. Spelat med en helt annan pondus än i lördags. Bra hjälp, Marcus! Bra hjälp! Bra hjälp! Kom igen, Bonsastur, gubbar! Mellström tar nummer 5, Bente, som har varit så lyckosam i sitt skytte. Så ja, då har du turtagning från svenskarna, 2-1, det ska vara poäng. Okej, okay. Han hängde inte med riktigt där, Stig. Jag tänkte att nu skickar han bollen ut på läktaren här när Gaddefors kommer upp. Men han hängde inte med riktigt. Gaddefors lyckades få i den. Kom igen nu, Sverige! 191 centimeter Gaddefors mot 214 Tigler. Jebe. Det blir trångt för honom där. Bra, Marcus! Bra, Anders! Svensk boll. Den svenska ledningen är 15 poäng med drygt 9 minuter kvar att spela. 69-54. Åh, han drar i tröjan där. Hårt uppbackad utav nummer 11 igen, Gerke. Gerke försöker få foul, det får han också. Och nummer 11 har många foul. Han har 4. Ja, var det inte hans femte rent då? Nej, det var hans fjärde. Och lagfall har de redan dessutom igen. Kan det bli en hel del straffar här på slutet. Sverige har 6 lagfall och Ungern har alltså kommit upp till sina 8. Det innebär straffkast för varje ungersk foul nu i fortsättningen för det svenska laget. Gerke gör sin 15:e poäng. Nu får han skjuta ett straffkast till. Skjuter alltså 1+1. Torbjörn poäng på Torbjörn Gerke så långt. Sverige leder med 71-54. Får Gerke en foul. Han går på Miklos Karagins. Han försöker kämpa sig förbi den ungerska spelaren och ta bollen, alltså ta passningen. Men ligger på lite tufft i ryggen där under tiden också. Ja, inte lika säker på närskotten. Den gode. Nej, det var ett riktigt dåligt skott av Vänster. Hellström. Gaddefors. Tillman som nu är inne. Så ny foul på Sigler. Det är hans tredje foul. Mattias skjuter straffkast. 1+1. Och 72-54. Salström har gjort 27 poäng som ni ser. Matchens i särklass bästa poängklocka. Oh, vilken passning. 30 poäng har han gjort. Svarade för passningen. Den där notisen var alltså innan han straffkast förut. Så då med straffarna Ivan hade en 28 och nu har han 30. Här ska det vara poäng. Helt okej. Bra, Henrik Evers. Han hade 2 andra att spela, men han vågade gå själv och det lurade försvararen ordentligt. En liten piruett där på vägen. Evers. Där har vi Evers. Henrik Evers. Lägga i de 2 senaste. För säkerhetens skull så var ju Mattias där framme och la locket på också. 76-54, 22 poängs ledning nu för Sverige. Spelar på det sättet som vi pratar om. Han tar in bollen i mitten och kickar ut den. Och det är därför man kommer igång med sitt 3-poängsskytte. Vi måste i screen och så vidare kliva upp ännu högre. Och snabbare upp och visa tillbaka ännu högre. Vi måste dessutom ligga på ännu hårdare och driva dem ner mot baslinjen. Och var beredd och hjälp då från andra sidan. Man kan väl säga så här att Ungern
spelade ju en ganska medioker första halvlek skulle jag vilja påstå här. Sverige var bra visserligen, men Ungern spelade ifrån 10 minuter framåt, hade en väldigt dålig period. Och nu kom Ungern in här för några minuter sedan i en bra period som också gav utdelning och som drog ner den svenska ledningen till 10 poäng. Men sen har då Sverige tagit över matchen igen. Och nu är vi alltså uppe i den här över 20 poäng som väl förmodligen kommer bli den slutliga differensen om inte Sverige slarvar allt för mycket. Sverige har ju klart grepp på matchen och har ju haft så sedan 10 minuter kan man säga in i första halvleken. Ja visst, då återstår 8 minuter och Sverige leder med 76-54. När Miklós Karagic skjuter straffkast. Efter det första då får han ett till. Mm. 76-56, 20 poängs ledning för Sverige. Olle Håkansson. Mattias Sahlström. Henrik Evers. Sahlström. Ja. Så det är 32 poäng nu. Bra, bra, Olle. Han viftar undan. Åh, oh, vilken pass! Oj, oj, underbar passning av Olle där. Det ska vara 34 poäng hos Ahlström. Ja. Med de där två som han dunkar i. Sverige leder med 80 poäng mot 56. 24 poängs ledning. 7 minuter kvar av matchen. Kolla här passningen nu. Enhandspassning över hela banan till en helt bristen Mattias. Mycket perfekt. Han får den ju precis i steget när han kommer älgandes på halva banan. Och kan inte göra mycket annat än gå på dunka. Ja, det måste betyda att han känner sig ganska bra i foten om man kan göra på det sättet. Ja. Han kanske inte känner sig så skön nu efteråt. Det är möjligt. Ja, han verkar helt återställd nu Mattias i sin fot. Det kan inte vara något som helst problem. Roland Holm skjuter straffkast för Ungern. Reducerar till 80-57. Ja, där är trångt där inne, ja. Bra försvar, svenskarna. Och så klättrar nummer 13, Karagic, på ryggen på den svenska spelaren. Så i det nya straffkast för Henrik Gadefors. Ja, det var 10 år sedan som Sverige var med i EM sist. Ja, vi kan väl nästan... Ja, det får vi väl nästan göra. Det här släpper de ju inte. Ta ut EM-platsen nu. Ja. Nej, ska de tappa 23 poäng med 6:45 kvar. Det verkar alldeles för solid så att säga. De är för solida i den här matchen för att göra det. Det har jag fått att tänka mig. Inte ungarna spel heller så tyder det på att nej, precis. Jag börjar och... Nu börjar till och med våfflan och vädra bänken här ordentligt. Magnus Tegel har inte spelat så mycket tidigare i de här två matcherna nu på slutet i alla fall. Nu kommer han in. Där har han bollen. Nummer 5, Magnus Tegel. Snyggt. Vackert spelat av svenskarna. Henrik Evers lägger i 2 poäng ytterligare. 82-57. Bodrogi. Alm. Så det är foul på Jens Tillman. Mot Karagic. Det är Tillmans tredje foul och Karagic får skjuta straffkast 1+1. 82-58. Straffkast kvar för Miklós Karagic.
82-59, 23 poängs ledning för Sverige. 6 minuter drygt kvar på matchen. Nu börjar ungrarna att pressa här i ett desperat försök att ta sig in, tillbaka in i matchen. Nu ska ju Sverige spela långa anfall. Ja, det låta tiden gå. Olle Håkansson ägnar sig åt det just. Magnus Tegel, Henrik Evers, Tillman, Tegel, kommer Salström. Med Salström, ja. Där trycker Karagits på för hårt. Han tar tag helt enkelt i Mattias när han står där och ska försöka göra en rörelse mot korgen eller passa en dritlös vän. Och det får man inte göra. Och då får Mattias skjuta straffkast, 1+1. Ja, det kommer bli en hel del straffkast här på slutet nu eftersom bägge lagen har nått upp till sina lagfall. Ungrarna måste ju jaga för att försöka i alla fall och putsa siffrorna. Svenskarna borde inte ha någon större anledning att faula, men det blir ändå. Unga, eller de här killarna som inte har spelat så mycket matchen, kommer in och vill visa vad de går för. Och då är de gärna lite mer lite hetlevrade på de ungerska spelarna och kan därigenom dra på sig en faul. Fin retur av Tillman. Håkansson. Vad fint spelat av Tegel direkt till Mattias Salström. Och så perfekt passning. Han leder Mattias fram till korgen med den där passningen. Mycket snyggt spelat av Magnus Tegel. Bra. Så Henrik Evers är det själv en boll. Där ska vi vara på nya poäng. 87-59. ...28 poängs ledning. Ja. Ja, nu måste han väl vara nöjd, tycker jag, Rolf Nilsson. Hela vägen in. Ja, de är han håller 10 med drygt på hans hela tiden. Ja, byt gubben med. Hela vägen in nu. Hela vägen in nu. Ingen annan. Kom igen nu! Bocklan är nöjd och grabbarna är nöjda. De har kämpat. Ja, 37 poäng har Mattias gjort, så 14 av 20 är 70% på skottet. Han är nöjd och Bocklan är nöjd och de andra grabbarna är också nöjda. De har kämpat länge för det här och äntligen har de svensk basket och finns det tagit ett kliv in och få vara med och leka bland de stora nationerna i EM-slutspelet. Det vågar vi väl lova nu när det är 5 minuter kvar. Ja, det törs vi nog göra. 87-59 till Sverige. 5 minuter kvar av matchen. Ja, Håkansson. Och så gör han sig skyldig en ganska dum fall där, Benze. Han åker dessutom på sin 50, så nu får han inte vara med längre. Det spelar ingen roll vad han har att säga till domaren. Han får sätta sig på bänken i alla fall. Thomas Benze. En av Ungerns bästa spelare ändå i matchen. Får inte spela längre. Han faular ut sig. Så får Håkansson skjuta straffkast. Och chansen att göra sina första poäng i matchen. Första poäng Olle Håkansson. Olle andra poäng. Ja, Olle Håkansson har gjort 2 poäng i matchen. Sverige har gjort 89. Ungern har gjort 59. 30 poäng leder Sverige med alltså. Mattias var framme där, blockade. Ja, han fick det. Både i på i alla fall på något vis. Håkansson till Salström. Som inte är intresserad av att låta tiden gå. Han är intresserad av att göra poäng. Hook med vänster, han sa före matchen att han är så enhänt man kan bli. Han kan aldrig göra hook med vänster, men det gjorde han i det här fallet. Kom upp igen, Bocklan! Stegfel, tyckte jag. Aj. Han var fint framme med handen där, Mattias, i försvar. Jag tyckte han tog ett steg för mycket där. Ja. Mattias, här ser vi igen. Ja, där är han framme med handen.
svårt att se härifrån om han är på armen också, men det såg ju bra ut onekligen. Nu lämnar Mattias banan och blir utbytt och får vila till resten av matchen. Och in istället kommer Anders Marcus, och han fick en värmande applåd när han gick ut och satte sig på bänken. 39 poäng har han gjort i matchen. Och vi känner mer eller mindre igen Mattias när han är som bäst. Vad blåser domaren för nu? Han blåser för uppkast. Vadan detta gick de för tidigt båda två. Boll i alla fall. Ja. Under Håkansson. Oh ja. Oj, oj, oj. Vad gör de för fall nu? Det är den rutinerade Rebbe som gör sig skyldig till en ganska klantig foul, som man säger. Ja. Det är hans fjärde. Då får Håkansson chans att bättra på sin poängskörd. Ja, tre har han gjort nu då, just det. Och fyra. 93-61 till Sverige. Knappt fyra minuter kvar att spela. Nu kör du lejan. Ring Marcus! Robert Heinrich reducerar till 93-63. Magnus Tegel håller bollen. Och det var en farlig passning från Tillman. Bra pass. Bra spelat. Härligt, Anders. Marcus. Anders Marcus dunkar i två poäng. Ja, vad kul att han fick göra det. Ja, där var lite sent ute, Marcus. Ja, se vilken fin passning han levererade där, Gerke, till en friställd. Mer eller mindre friställd i alla fall, Marcus, och går upp och dunkar. Men i momentet efter gör han sig alltså skyldig till en foul, och det betyder straffkast för Laszlo Oros. Nummer 11. Retur nu, gubbar! Reducering till 95-64 med det straffkastet. 95-65. Sveriges 30 poängs försprång står sig. Pressar ungrarna här. När det är tre minuter kvar av matchen. Ja, lyckas bra. Vänd. Aj. Vad synd att han inte sätter den. Vad fint gjort av Gerke. Marcus är inte nöjd via skottet. Jag tog den Gerkes tredje foul. Nya straffkast för Laszlo Oros. Ta bort den, Marcus! Ta bort den! ...95-67. Åja, bra spel. Bra spel, att det ska vara poäng. Ja, han kan hoppa. Sveriges Jordan. Det är faulen där. Faul på Tillman. Här kommer den, kolla här nu. Han lyfter rätt bra här på den här faktiskt. Ja, det är 50. Ja, Tillman. Magnus Tegel gör sig skyldig vid sin första foul. Då får Rebe skjuta straffen. Han var ju exalterad tre minuter innan han gick upp. Ja, resten av matchen är ju en transportsträcka nu. Ja, det har nästan varit det från 9 minuter till sån far i andra halvleken. På något sätt känns det som så här i efterhand. Det är lätt att säga nu, men det har ju varit det onekligen. Ja. Ungern hade ett ryck där ett tag i andra. Då de gick ner till 10 då. Men sen har det varit Sverige för hela slanten. Rebe har ingen lycka med straffkasten. Han har ju 3
försök på sig eftersom han blev faulad i ett 3-poängsförsök. Avsätter det sista i alla fall. 98-68. 30 poängs ledning för Sverige. Tillman. Så foul på nummer 15, Robert Heinrich. Tillman skjuter straffkast. Plockat fotograferna kring den svenska bänken. Och de flesta vill väl ta en bild av Mattias Sahlström, föreställer jag mig. Som har gjort en suverän insats. Ja, Mattias har ju en väldigt, väldigt viktig och bra egenskap i att han är snabb. I alla fall. Han kan ta bollen, få bollen och gå förbi sin försvarare. Eftersom han oftast möter killar som är ungefär samma längd eller något längre, så har han ju fördelen av att ha ett snabbt första steg. Dessutom kan han skjuta från halvdistans i normala lägen. Nu hade han lite problem mot Rumänien borta då i och med att han hade fotskalan. Men i de flesta fall så har han ett bra skjut utifrån. Som gör att han kan dra ut försvaren och sen gå förbi honom när han skjuter några gånger. Så att han besitter egenskaper som gör honom till en stor spelare för svenska laget. Helt klart. I dubbel bemärkelse. Och svenskarna sina motståndare högt upp i banan. Vill inte släppa greppet och slappna av här i slutskedet. Det är ju rätt. Oros, 2 poäng. Gerke. Olle Håkansson. Tegel. Håkansson. Marcus. Ja. Då är Sverige uppe i över 100 poäng. 100 mot 70 är ställningen. Det är 100 mot 73. När Roland Hall tänker en 3. Tillman. EM-guld, EM-guld skanderar publiken. Ja. EM-slutspelsplats. Just kanske inte så lätt att sjunga, men det är ju... Och det gäller ju att vara realistisk. Man ser ju väldigt ofta att det kommer jämförelser med volleybollen och handbollen och allt vad det är. Det får vi bara lägga åt sidan, för att det här är ett ungt svenskt landslag som då slår sig fram till en EM-slutspelsplats. Och där kommer vi möta mycket tufft motstånd, så vi drömmar kan vi göra, men inte ens det kommer vara lönt när de kommer dit. Däremot så kommer de vara där för att lära oerhört mycket och kan säkert knipa en och annan skalp. De har ju gått om tid på oss också fram till det, så förbereda sig ytterligare. EM-slutspelet spelas alltså i juni nästa år, troligtvis i Tyskland. Det bestäms den 29 november. Ungrarna missnöjda med det domslutet. Kom igen, ser du inget, domaren? Säger Roland Ha. Gerke vill gärna göra fler poäng. Men sätta allt. Foul på Gerke. Och det är väl Gerkes fjärde det. Och Roland Hahn skjuter straffkast. Våkast. 41 mot Rumänien. Thank you.
Så Sverige har inte varit i EM-slutspel sedan 1983. Det är ju jättekul att det här laget tar sig dit igen, och det är en bedrift. Gäcke! Han får inte i det, men han får en foul emot sig. Han gick för dunken där, men han nådde inte riktigt fram. Han blev foulad också. Det är Stigler som får sin fjärde foul. Här ser vi det igen. Ja, han ville gärna dunka igen. Men Stigler var i vägen. Får han försöka sätta två straffkast då istället? Nej. Ett kvar. Ja, ta upp den direkt. Bra till, man. Magnus Tegel. Jaha, tre poängare. Det var väl Tegels första poäng i matchen. Alla svenska spelare har gjort poäng. Det är kul. Trevligt. I och med att Tegel sänkte där nu. 105-75 till Sverige. Och det återstår 10 sekunder. Alltså slarvar svenskarna. De får Tegel dunka i två poäng. Matchen är slut. Sverige besegrar Ungern med 105-77 i den sista EM. Sista poäng. Sveriges sista poäng i matchen är en trea av Magnus Tegel. Ja, det var kul. Sverige går alltså till EM-slutspel av alldeles egen kraft. Nu hade faktiskt Sverige klarat av det här även vid en förlust, för Grekland besegrade Rumänien med 115-73 ikväll. Så det är Grekland och Sverige som går till EM-slutspel. Och det var väl trevligt. Ja, det var kul. Jättekul. Det är härligt att se de här killarna, hur lyckliga de är. De har en del av dem, kan man tycka, snubblat lite grann på mållinjen tidigare. Nu är de där. Och det unnar jag dem så himla mycket. Och hoppas de går ut och firar riktigt ordentligt idag nu, för det är de väldigt mycket värda. Ja, det har börjat redan som du ser, det här firandet. Och det lär väl fortsätta ett bra tag. Ja, vad kul att det svenska landslaget kunde vinna en match som de ska vinna, så att säga. Ja, väldigt övertygande dessutom. Jag menar, det finns inga lag som kommer in till en match och, ja, här hissar de bottarna. Ja, det är han väl värd. Det är inga lag som kommer in till sån här match och inte gör sitt bästa. Ungrarna kom hit för att vinna, självklart. Men plockades ner ganska omgående, kan man säga, utav det svenska laget efter det fina rycket i första halvleken. De hade ingen möjlighet att gå vidare, ungarna, men det är prestige i en match i alla fall, va? Och svenskarna...